Jag varken röker eller snusar, men jag har ett allvarligt beroende. Ljudet av högkompade V8-or. Som i den här. Mercedes E63 AMG. 6,2 liter fördelat på 8 cylindrar. 525 hästar utan överladdning. Alltså bara ren och råkraft med varvstopp på 7,2. Jämfört med gamla E63 har effekten ökat med 11 hästar och koldioxidutsläppen minskat med en halv Toyota Prius. Men den fränaste nyheten på pappret tycker jag nästan är den här nya lådan MCT Speedshift. Det är egentligen den gamla vanliga sjuväxlade lådan, men istället för momentumvandlare så har man en flerskivig våtlamellskoppling för lite direktare drivning. Men det är mer än så som är nytt på lådan. Den har numera 4 körprogram. Sport, Sport Plus, manuell och sen läget C som inte står för comfort utan för controlled efficiency. En kul nyhet är den här AMG-knappen. När man trycker in den så får man förvalda lägen på stötdämparna och humör på växellådan. Nu ska vi prova den nya funktionen Race Start. Det är alltså en launch control. Och då är det lite mycket man måste göra innan här. Först ska man ta sportläge på ESP och ska man ha foten på bromsen. Så vrider man ner till RS där. Bekräfta, paddel upp. Nu, trampa på gasen. Men den spinner ingenting utan den lägger bara precis lagom snitt på kopplingen så man får den bästa möjliga acceleration. Inte så mycket show, en jävla massa go. Toppfartsspärren 250 som alla andra människor. Men här känns det som att det... Va? Det bara stannar bilen. Ja, det är som en morgonpromenad för den här. Och som dock är lite synd när man kör i manuella läget, det är att den är inte så snabb på kommando. Om man ligger på sexan så här och vill tagga ner 2-3 steg till, säg trean, då gör man ju 1-2-3. Så där i många bilar, men nu är den kvar på femman. 2, nej, 4. Så, man måste vänta på att varje växel klickar i tills man kan ta nästa ner. Eftersom det är en Merca finns det gott om glidare potential. Trots styvare chassi blir inte komforten särskilt lidande. Det kallas AMG Ride Control och nu för tiden är det bara bakaxeln som har luftfjädring, vilken agerar både nivåreglerare och aktiv kränghämmare. Och med AMGs goda omdöme för om hur en bil ska vara kan man njuta av V8:ans underbara ljud även i glidartempo. Men efter en stund vill man ha mer. Hör du, det smäller till avgasrören, han klipper tändningen på växlingen. Den här bilen har AMG Performance Package för 79 900 kronor. Då ingår förutom de läckra 19-tumsfälgarna en riktig lamelldiff med 40% spärrverkan. Jämfört med en vanlig E-klass är rattstången styvare och det ger en tydligt förbättrad styrkänsla. Den är också 22% direktare i styrutväxlingen. Men det är mycket annat ändrat också. Bussningarna och så är spårvidden i framvagnen hela 54 mm bredare. Den här stora bilen på 1900 kg känns nästan som en liten C-klass längre runt. Vanlig E-klass är så strikt och rak så man blir alldeles uttråkad. Men den här bilen är precis tvärtom. Det skriker där bak och det skriker om däcken och det går som tusan. Hur dålig dag du än har haft på jobbet så blir du lycklig när du sätter dig bakom ratten i den här.